Under lördagen hölls en minnesstund för de 84 personer som omkom efter attacken på strandpromenaden i Nice. Det var många som slutit upp för att lämna blommor, tända ljus, visa sitt deltagande och sörja tillsammans. Det var den 14 juli som en lastbil körde rakt in i en folksamling som samlats på strandpromenaden i södra Frankrike för att se på fyrverkerierna under nationaldagsfirandet. 202 personer är skadade och för 52 personer är läget kritiskt. 10 barn dog och fortfarande saknas många efter attacken som IS tagit på sig. Gärningsmannen Mohamed Lahouaei Boulel sköts av polis på platsen. Gärningsmannen Mohamed Lahouaei Boulel sköts av polis på platsen och 5 personer har gripits misstänkta för attacken. Under fredagskvällen kom det uppgifter om att 2 personer försökt stoppa attacken genom att försöka ta sig in i förarhytten på lastbilen. En av dem som körde motorcykel hamnade under lastbilen. 3 sorgedagar har införts och undantagstillståndet i Frankrike har förlängts med ytterligare 3 månader. Under lördagen uppmanade Frankrikes inrikesminister alla fransmän att gå med i polisens reservstyrkor och han sa att säkerheten skulle förstärkas ännu mer. Caroline Larsson är en av Expressens utsända på plats i Nice och hon säger att den polisiära närvaron inte är lika hög som efter terrorattentaten i Paris i november förra året. Det finns militär närvaro, det kommer tungt beväpnade militärer, de kommer och går lite sporadiskt och visar sig förstås, vill väl såklart skänka en känsla av trygghet. Poliser, jag har som sagt här på torget sett dem under dagen idag, men det är som sagt också en av de få ställen i centrala Nice som jag har sett någon större bevakning på. Det är naturligtvis säkerhetskontroller om man ska gå in på till exempel stora köpcenter eller rådhuset eller liknande viktiga byggnader och så. Begränsade, men ändå, det finns säkerhetskontroller. Men vissa av de ställena har ju förstås säkerhetskontroller även annars. Så att någon jätteupptrappning av säkerheten så har jag faktiskt inte märkt av. I alla fall inte jämfört med tidigare då vi har sett i Europa de senaste månaderna. Inför en kväll, ännu en kväll i Nice. Det har bara gått 2 dygn sedan den fruktansvärda attacken. Hur skulle du vilja beskriva läget just nu, Caroline? Jag skulle beskriva läget just nu som blygsamt och försiktigt på väg tillbaka till det normala. För väldigt många som är på den här orten är ju inte bosatta här utan är ju turister här. Det är ju faktiskt en turistort också. Men fortfarande så kan man ju såklart märka tydliga spår efter terrorn i staden. Dels på de minnesplatser som du nämnde som det fortfarande strömmar folk till för att tända ljus eller skriva små meddelanden eller bara stå och titta en stund och ägna en tanke åt de personer som dog under vansinnesfärden i torsdags kväll.